Okay, welcome to Active Driving Encounters playlist for GTBOARD.com. So I made one more clip. The first clip of this was somewhat screwed up audio and I talk too much. So see this clip with just somewhat edited audio in order to have the privacy of the police officers. And I just have this little clip here while I'm talking, just to remind you that there are officers that really can drive very good. As you can see, despite car power. Okay, listen in on the clip and see the conclusion in the end. Han får blåsa. Han såg han är också grann. Ja, nu har vi en Audi här. Jag visar ut på Sydsvägen mot stan. Kom. Lämna på då! Ja, vi har förföljande en svart Audi Sydsvägen. En Audi TFSI Sportback mäter och knivavslut. Åter syd, du har 3692 i förföljande, Sydsvägen, det går i riktning mot Stockholm. 3692 trafikintensitet och hastighet. Ja, låg hastighet. Mittåt, låg trafikintensitet. 170 km/h. Vi finner oss ut med skarphet. Riktning Stockholm. Vi har med skarphet 170 km/h. Intensitet. Vi har plötsligt i stannat på polismanstecken. Har du möjlighet att skriva över på en insatsfråga? Ja, vad är det betyder så här? Vi skriver över på insats 21, 2, 1 skriver vi över på. Insatser som hjälper 3692 trafik skriver vi över på insats 21. I linjesättet och snart slut. Fortsätter varvbeleda. Insats 21 nu. Och 3692 meter på kärnan. Fortsätter som sagt varvbeleda. Och nu 190 km/h. Och trafikintensitet. Ja. 3692 trafik är uppskattat. Varvbeleden och låg trafikintensitet. Bilen har en skylt, men en dag tillbaka där. Ja, men det är fortsätter han beledan. 32-20 uppställd upp i Sture. Har du slutat styrt Andersson? Ja, vi har beslutat styrt från affär med Erik Andersson. Uppfattat. Fortsätter han beledan. Vi passerar i Gubbängens IP nu. Ja, IP nu. Ja. Ja, det small i korsningen efter Gubbängen. Det har smällt ordentligt. Ja. 36 på 10. Vill du att kom? Han kliver ur. Klockan har legat. Ja, det är bilar som har KD. Har vi någon
uppfattning om hur många skadade vi håller på att ringa ambulans i detta nu, kom? Ja, det vill säga att det är tillfället på kollegat så vi kommer behöva ambulans. Kom. Jag fattar. Ja, vi behöver flera sjukvagnar till oss. Flera sjukvagnar. Jag fattar. Okej, vi behöver flera patruller på plats. Vi fattar den kom. Ja, 32-92-20, ni är på plats där, 36-92-10 på plats vilken sekund som helst. Vill ni ha fler frågor? Kom. Kan du repetera hur många kom? Totalt 3, kom. Alltså 92-20. Stockholm, TMA om det finns möjlighet att ställa av båda sidor av vägledarna. Ja. Radet 2-2-20, då har vi bil nummer 3, inga skador i fordonet. Kom. Och vi behöver räddningstjänst och ekipa dörrar och liknande också, kom.